Jonathan Tamimi tar sig gärna fram där i högerkanten här i första läget i matchen, och Keita räddar. Mark Mas Costa. Här bollen är riktigt bra. Sonko Sundberg, och så missar Men Siro. Vem är först på den? Det är Oliver Berg. Och det är 1-0 i Sundsvall. Vi kan lägga på ytan om Paconat orkar. Orkar han? Ja, det gör han. Bollen kommer bakom. Det är Havgan också. Kommer lite efter. Konat utmanar mot Mochibi. Tidigt inlägg. Bra inlägg. Bra passning. Här är det läge för Tamimi. Som har lite bråttom. Pettersson gör det där skickligt. Tino Islamovic får ingen frispark. Det faller alldeles för lätt, tycker Martin Strömbergsson. Och då kommer istället Sundsvall med Paconati i bra fart. Roger och Berg och Costa i straffområdet. Där kommer Steffen, och den är inte dum alls på Roger. Och Keita kan fånga den bollen i famnen. För superiotiska ligan och kval till Champions League. Har bytt tränare där också med Thomas Doll, tysken som har kommit in. Här är norrmannen Berg. Enhandsräddningen från Ali Keita. Tur, skicklighet, ja. Välj vad ni vill. Bra rädd. Erik Björkand. Vi byter på gång också i Östersund inom kort. Med Weimans. Samtidigt som battar ner och skjuter. Keita räddar. Och så Sundsvalls lirare då på bänken. Tre byten kvar. För superiotiska ligan och kval till Champions League. Har bytt tränare där också med Thomas Doll, tysken som har kommit in. Här är norrmannen Berg. Enhandsräddningen från Ali Keita. Tur, skicklighet, ja. Välj vad ni vill. Bra. Berg är ju en av planens giganter. Paul Roger och Konate utanför sig. Bollen hamnar också där. Och Berg, ja. Och Keita. Ny räddning, ja. Det är Östersunds bästa spelare. Haugan. Jimmy Hopkatt på volley. Fint spelat. Alla mittfältet är Dahlkurt förra säsongen. Hamnade sen i Östersund då. Eller förra ska vi säga. Hamnade i Östersund förra. Simon Kron attackerar schysst mot boll. Och Blomqvist. Är det straff? Ja, det är straff. Assisterande domaren säger att det där är innanför. Och då undrar vi om det är innanför. Men straff. Han sätter den, och det är 1-1. Just nu samma siffror som i första mötet i början på juni i Östersund.